Grammatik, vad är det och vad är det bra för? Välkommen till den här introduktionen till grammatik, språkets regler. I den här första lilla introduktionen kommer vi gå igenom just vad grammatik är och varför det kan vara en poäng att lära sig det. Sen kommer det finnas fortsatta presentationer som handlar om de olika delarna av grammatiken. Men vi börjar med grundfrågan. Vad är grammatik? Som jag precis nämnde så kan man säga att det är språkets regler. Alltså hur språket fungerar. Det här sättet är att prata om hur det är uppbyggt. Alla språk har en struktur. Och den här strukturen, hur språket är organiserat och uppbyggt, det kallas för språkets grammatik. Vissa språk är mer lika varandra i grammatiken. Till exempel är svenska och engelska väldigt lika varandra, för det är språk som är väldigt nära släkt. Medan till exempel svenska och kinesiska är ganska olika, för de är inte släkt. Ändå finns det fortfarande vissa gemensamma saker i grammatiken, även mellan så skilda språk som svenska och kinesiska. Det som är bra att känna till mer om grammatik, vad det är att grammatik består av olika delar. Och det har helt enkelt att göra med att ett språk är uppbyggt av flera olika delar. Vi ska titta på det här språkets olika delar. Nu gör vi så här. Att den allra mest grundläggande nivån av språket, det är ljudnivån. Varje språk innehåller ett antal ljud. Vi kan göra ganska många olika ljud med våra munnar vid människor. Men alla de ljuden ingår inte i ett visst språk. Jag kan till exempel smacka med mina läppar så här. Och det är ett ljud som jag gör med min mun. Men det räknas inte som ett språkljud i svenska. Det kan mycket väl göra det i något annat språk. Ett annat exempel är det engelska ljudet v, alltså läspljudet som används i ord som the och that. Det finns i engelska, men det finns inte i svenska. Så vilka ljud som finns i ett visst språk skiljer sig. Och här är då grammatikens grundläggande nivå, det är det som kallas för ljudlära, vilka ljud ingår i språket. I den här presentationsserien kommer jag inte att ta upp någonting om ljudlära egentligen. Och det har att göra med att den här grammatiken avser jag i första hand för svenska elever. Elever som redan kan svenska någorlunda. Och då behöver man inte den här ljudläran. Det behöver man när man lär sig ett nytt språk. Så när du lär ett språk du inte kan tidigare, då kommer du behöva titta på ljudlära. De här ljuden i språket, de sätter man ihop till ord. Jag kan till exempel ta ljudet f, ljudet i och ljudet l och sätta ihop dem så blir det fil. Här har vi ordnivån och orden i ett språk delas in i olika grupper eller klasser efter vad de har för betydelse och hur de fungerar. Och det här kanske är den mest kända och av vissa avskydda biten av grammatiken, nämligen ordklasserna. Alltså. Det kommer att dyka upp i den här presentationsserien, de olika ordklasserna och lite grundläggande information om dem. Sen sätter vi ihop orden till meningar. Där har vi nästa nivå av språket. Där pratar man också om satser. Det är ett lite typiskt grammatiskt begrepp. Satser och meningar. Och den nivån av språket brukar kallas för satslära i grammatik. Och det är en viktig del av språket, så det ska vi titta på. Sen sätter man ihop meningarna till det man brukar kalla för en text. Och med text i det här sammanhanget, alltså jag tror att de flesta tänker på en skriven text, typ en bok eller en tidningsartikel när de hör ordet text. Men rent språkligt sett så kan en text också vara talad.
och så. Så överhuvudtaget när man har en helhet, någonting som hänger ihop, så brukar man kalla det för en text. I språkligt avseende då förstås, något som hänger ihop språkligt. Varför ska man läsa grammatik då? Varför är det bra att kunna? Ja, jag brukar säga som så här. Alltså ibland finns någon idé om att man måste kunna grammatik för att kunna språket. Det är inte sant. De allra flesta människor lär sig ett språk genom att träna, genom att lyssna på människor som talar det, genom att själv försöka tala det, genom att läsa texter skrivna på språket och genom att själv skriva texter skrivna på språket. Så ja, det är så man lär sig språk framför allt. Men grammatik har ändå en viss betydelse. Jag skulle säga att grammatiken hjälper oss att bli medvetna om hur språket fungerar. Varför det ser ut på ett visst sätt och så. Och det är just reglerna, grundstrukturen i språket. Sen kan det här spela roll för hur du uttrycker dig på språket. För det du får, det grammatiken hjälper dig att bli liksom exakt där, att kunna variera språket och så. Hitta regler och varianter som du kanske tidigare inte känner till. Man kan säga att det blir kunskaper för att forma din text, antingen en skriven text eller en talad text, så att den bättre uttrycker det du vill. Du kan göra dig förstådd på ett språk utan att kunna grammatiken, men om du ska behärska språket riktigt bra, då brukar grammatiken vara ett stort plus. Sen slutligen så är faktiskt grammatiken bra för att lära sig andra språk. Som jag sa så lär man sig egentligen språk framförallt genom att lyssna, tala, läsa och skriva. Men när man läser språk, alltså studerar i skolan och så, då försöker man få det där att gå lite snabbare med hjälp av grammatiska regler. Därför är i princip alla språkläroböcker uppbyggda utifrån grammatiska principer. Så ja, om du ska läsa engelska, då brukar till exempel läroboken engelska innehålla avsnitt där de säger att så här böjs substantivet i engelska. Om du inte vet vad böjning eller substantiv betyder, då är du ganska lost där. Och då, just därför är det bra att känna till de här grammatiska begreppen. Det handlar inte om att kunna allting utan till och varenda term som ett rinnande vatten, utan att vara bekant med dem. Så att man, när man stöter på en sån här lärobok och man vill lära sig ett språk, då blir man inte liksom bortstött av de här konstiga begreppen, utan man känner igen dem och känner att men ett substantiv, ja, det var ungefär den där typen av ord. Så kan man gå vidare och faktiskt koncentrera sig på det relevanta, nämligen att lära sig språket. Hur ska man lära sig grammatik då? Ja, alltså, det som är lite typiskt för grammatiken är att det innehåller många svåra och ovanliga begrepp. Jag nämnde den här stora ordklassen substantiv. Det finns flera andra ordklasser. Verb, adjektiv, adverb och så vidare. Och sen så låter en del av de här fackbegreppen, de låter ju lite lika på olika nivåer. När man pratar sats och meningsbyggnad, då brukar man prata om subjekt och predikat till exempel. Och då, nu börjar begreppen flyta ihop här. Det var substantiv och så var det subjekt, vilket var vilket nu och så. Och alltså, de här begreppen är bra att känna till som sagt, men det är inte de som är det viktiga, utan egentligen själva reglerna, det de står för, som är det viktiga. Och det jag brukar rekommendera är att inte bara liksom lyssna på den här genomgången eller göra några övningar i en grammatikbok, utan att poängen är att försöka tillämpa de här kunskaperna. Och det här kan du ju faktiskt göra liksom när du själv läser och skriver saker och ting, att du funderar över de här språkreglerna du lär dig och kollar efter dem. Är
meningarna i en tidningsartikel uppbyggda så som ja, de ska vara enligt grammatiken. Och går det att se vilka ord, går det att se att det är substantiven och verben som är de viktigaste orden och sådär, kan man fundera över och se om det går. Och jag kan säga med en gång att du kommer att upptäcka att de här grammatiska reglerna, de följs inte alltid, för så är det. Grammatiken är nämligen en teoretisk konstruktion. Språket, det är levande och det utvecklar sig hela tiden. Och det gör att det alltid finns undantag från de grammatiska reglerna. Så ja, om du tror att allting kommer att följa de här grammatiska reglerna, då kommer du snabbt att bli besviken, kan jag säga. Slutligen då något om det här materialet. Jag har redan nämnt det, men i alla fall, det är en översikt. Så det är inte fullständigt på något sätt. Det skrivs tjocka grammatikböcker för att sammanfatta all svensk grammatik. Jag tänker snarare försöka ge en översikt, ge de viktigaste principerna för de olika nivåerna av språket. Är det så att du är intresserad av noggrannare studier, då bör du kolla upp någon grammatikbok för att kolla in på olika böjningsformer och så. För det kommer jag inte gå in på så mycket i detalj, utan snarare de allmänna principerna för språket.